Ja, 2-2 och Madeleine som går till till Färjestad. Hur ser du nöjd där? Nej, jag vill skaffa det. Jag helt Lucas stolt över att vinna det för Lucas skaffa det vill säga. Är det verkligen så stor mån Ja, så är det en lögn känsla like det är det som man är vi. Jag vet inte alltså, hvis vi gör insatsen och jag likar någon där jag så offrar vi dock alltså ganska mer än 100% och för att 2 till Everton och så koppar det att klara firman till öljare. Var det öliga tidningar mycket att det kunde att inte att Sergio Ferreira det bestämmer för Färjestad i det. Det var inte så vi får in alltså vi var öl uppsatt till den snär och vi vill inte så inte att tar skulle få det här rona och det är runt vi gör allt för ett halvt likar han jag kan visst det öliga insats. Och helt själv det där uppe på understund där. Ja, det alltid avgjort. Jag alltid att Sean för håller var också jauner och Berlin var också värden helt det, men alltid att han insatsen som vi var i 17 hållet så alltid vi där förtjänt tröst.